Ja, det är inte så lätt att veta faktiskt. Därför att det är en sak att bygga själva vindkraftverken, en helt annan sak att få ett elnät som kan bära väg elen och få fram det till användaren. Och där kan vi ju konstatera att statens egen expertmyndighet, Svenska kraftnät, de har ju sagt att det är hemskt svårt att göra någonting före 2030. Så att det handlar inte bara om att bygga elproduktion, det handlar ju också om att få fram elen. I det konkreta fallet här diskuterar man möjligheten med enorma mängder el till stålproduktion uppe i Norrland. Ja, det tar tid att bygga kärnkraftverk men man kan bygga dem på tomten bredvid stålverket och då behöver man inte bygga ett elnät. Så huruvida det blir snabbare än att man ska bygga tusentals vindkraftverk på en yta stor som Gotland och sen försöka få elen bort till Luleå. Ja, det skulle jag nog titta lite noggrannare på innan jag uttalar mig om.